And I even told her, do you want me to bring my partner and have sex in front of you to believe me that I'm gay? Idag har vi bjudit er på hallongrottor. Så. All right. Vilka tankar och känslor uppstod när du insåg att du är queer? När jag var i Iran, mitt hemland, började jag känna att jag kan inte hitta plats i så här normer och stereotyper som finns. Redan liksom hur man ska vara som en tjej eller pojke. När jag var liksom 13 år började jag tänka också jag vill vara en kille. För att jag kunde inte hitta plats i så här normer som fanns. Att vara tjej och hur en typisk tjej skulle vara. Men sen jag hängde mycket med killar och sen jag kände men jag känner inte också som en kille. Så jag flyttade mycket mellan så här stereotyper mellan att vara en tjej eller pojke. Efteråt när jag lämnade Iran hittade jag den här fantastiska ordet queer. Och där jag kände mig hemma. I actually relate a lot to what you said because I remember when I discovered that I was gay first before queer when I was in Syria. And I remember I was so surprised the first time I realized the word gay. I would go on Google and write man and man in love, and I felt very isolated because I felt very alienated as well because the culture I grew up in, unfortunately, there is no representation, there is no visibility, there is no awareness about being queer or gay or any of the unnormal terms. Har din queerness påverkat ditt val att lämna ditt hemland? Yes and no, because I left Syria when I was 12 years old. I'm 26 years old now. The biggest reason why we left Syria was because of the war, but I think now my queerness is the biggest reason why I would never see myself going back to Syria. It's still illegal. There's still a lot of discrimination. There's still a lot of things to, we need to improve for me to feel safe to go back to Syria. Jag hade ingen aning vem jag är när jag lämnade Iran. Jag bara kände att jag kan inte anpassa mig så här normerna. Men en annan inledning var mest politiska och att vara konstnär. Men samma som det är någonting som just nu jag arbetar väldigt hårt är hur jag kan ta in queerness i min konst och skapa konst där flera eller nya generationer i Iran känner sig tillhör till eller skapa olika projekt när jag kan lyfta fram ohörda röster från mitt hemland, särskilt från queer community. Salat shirazi eller tabbouleh? Salat shirazi. Tabbouleh. Ris eller bröd? Ris. Bröd. Shawarma eller kubide? Kubide. I'm vegan. Hur var det att vara ny i Sverige och samtidigt queer? Jag kom till Sverige 2014 ensam utan min familj. Jag var i Malmö. Det är mitt hemstad i Sverige. Men det var svårt. Alltså jag fortfarande när jag flyttade till Sverige, jag hade mycket osäkerhet med mig. Jag hade ingen aning vem jag är, vad jag vill. En del av mig, jag hade så mycket brist i min identitet. It's an interesting feeling when you come to Sweden. It's like there was a feeling inside of me that wanted me to just like scream that I'm gay because I just felt so liberated because I've never been in a country knowing that I have the right to do whatever I want to do. But I remember when I came to the camp, in the reception they had these little posters. If you're a woman experiencing violence, call this number. If you are this, if you are that. But I didn't see any poster talking about if you're queer and you want to talk to someone, you can call this number or you can talk to this person. I remember when I did my first interview in Migrationsverket,
she was questioning me so much. I even told her, do you want me, I was in a relationship back then, and I even told her, do you want me to bring my partner and have sex in front of you to believe me that I'm gay? So yeah, there was a lot of things that could have been way more thought out and better when queer refugees arrived to this country. Hur var din erfarenhet av hitta ett community när du kom till Sverige? Efter en tag när jag blandade mig i iransk och afghansk community började jag också delaktiga i konst- eller kulturcommunities. Och där jag kunde hitta personer som jag kände mig trygg. Och vi skapade vår lilla community i den stora community. Där vi liksom plockade liksom människor, eller jag plockade människor som jag kände jag trivs med. Och för mig jag var lite rädd från min community. Det är väldigt sent. Inte afghan men mest iranier. Jag vill inte säga alla liksom inte bra människor, men jag hade rädslan och det kommer från trauma som jag har tagit från Iran. Så jag försökte hitta andra från andra länder, särskilt liksom som länder, hitta liksom ont som vi har upplevt i förflutna och berätta för varandra. I didn't know any Swedish people, and it's not the easiest. There was no, of course there was a lot of like meetings and ungdom, but the thing is that the information was never communicated to me. It took me 4 years to realize that RFSL is a thing. It took me too. Or like this is a thing. So I was living a very doubled life because I wanted to be around my people, but at the same time I couldn't be myself. Vad betyder det för dig att ha ett community? Community to me means being around people that makes me feel safe and not judged and heard and supported. För mig community är att i så här ensamhet som jag har upplevt, både i mitt hemland och i Sverige, finns en plats där jag känner mig tillhör till. Där jag känner mig belong to. Där är liksom faktiskt inte liksom bara queer community, men det handlar om folk, de människorna som jag känner till och jag känner att vi delar samma värderingar, erfarenheter, vi förstår varandra utan att behöva att förklara mycket. Nära människor som dig och flera, jag känner mig så hemma. Oh, sorry. No, don't be sorry, no. Thank you for sharing that.